Oroväckande läge nu för Åkansson. Tre bollar upp. Underläge 2-1 i set. Fin duell som dessvärre Håkansson förlorar. 9-4 för tysken. Som blir 10-4. Timo Boll har 6 matchbollar. Ska väl till ett smärre mirakel om Håkansson ska kunna vända på det här. Nät ut. Och Timo Boll vinner den andra matchen med 3-1 i set.